Ja, hörni, vad handlar det här om? Elin, vad tänker du när du hör det här? Jag vet inte vad det handlar om. Du har en tendens att ibland sätta dig över andra människor. Att du kan så här, nej men gör inte så eller gör inte si eller så här, dirigera. Eller vara väldigt så här, vass och på. Vilket jag tror att det också kan, för det märkte jag också, att du gärna vill hjälpa till. Du tror att du hjälper till men det framstår som att du är bossig bara. Och det är väl det som hade triggat mig och det som jag säger att det var flera som blev ledsna. Och som sagt, jag är en känslomänniska så för mig blir det så extremt när jag känner någonting. Och därför valde jag att undvika istället för att det ska bli explosion. För annars kanske jag hade blivit arg liksom. Men alltså det grejen är ju så här att alla klickar inte med alla. Precis. Och vi är jättemånga tjejer i ett hus. I en väldigt pressad situation allihopa. Precis. Vi känner inte varandra och vi tvingas umgås med varandra i närvarande kretsar liksom. Och det är väl därför jag har en anledning också varför jag kanske inte hängde så mycket med tjejerna i huset heller. Upplevde du att folk tyckte illa om dig eller? What people think of me is not my problem liksom. Det... Jag är sån tror jag. Som person. Att jag kan uppfattas väldigt hård för att man inte kommer rakt in till mig och lär känna mig. Första gången vi träffades där vid flyget så kändes det som att du redan hade teamat upp med en person. Och din approach var ganska så här... Jag är lite för mer än andra. Jag fick den känslan. Det är den energinivån jag läste ut av. Får jag bara flika in här? Jag kan också läsa av situationer och energier och personer. Jag bodde med Elin och jag delar inte den uppfattningen. Det var väl många personer som hon umgicks med som hade lite svårt för Elin. Alltså det var ju många gånger som du typ skrek håll käften. Och det blev... Ja, men det ja när skrek jag håll käften? Det var... Alltså jag kan nog säga att det var minst 10 gånger jag hade dig skrika håll käften. Och en av gångerna så satt jag bredvid dig och det var liksom... Håll käften. Det ljudet i mitt öra. Oh, men det blev liksom för mycket där inne. Nej, jag har missat allt det här. Ja. Och jag har ändå bott med henne och umgåtts väldigt mycket med henne. Och jag delar inte alls den. När kameramännen eller ljudteknikerna ber oss att vara tysta och fokusera på det som händer. Och då blir det extra jobbigt för en annan deltagare som sitter och gapar på oss att vi ska hålla käften. Men varför lägger man så mycket vikt i vad någon annan säger? Om man inte gillar det, då bara släpper det och går vidare. Ja, precis. Ja, det var ju det jag menade. Istället för att jag skulle vara elak mot dig och att vi skulle explodera där så valde jag att gå åt sidan och så ventilerade jag ut mig för att få ut det för att jag inte skulle gå och vara elak. Fast jag hade nog gärna uppskattat om du kom fram och pratade med mig och sa till mig. Men jag visste inte hur jag skulle göra för att det är ju personlighetsdrag. Och jag visste inte att jag skulle säga bara sluta vara vass. Alltså, förstår du? Jag tror också att man uppfattar så här att om man kommer fram till dig och säger någonting så kommer du gärna bita tillbaka och inte kunna ta det. Ja, fast det vet ni ju inte i och med att ni kanske inte gjorde det heller. Nej. Så ni har ju fått fel bild av jag vet ju vissa som gjorde det. Sen kanske inte de vill prata om det. Men... Vad menar du nu, Alexander? Jag menar att det finns de som sa ifrån men det fick inte någon bra respons. Liksom. Vilka gjorde det då? Det vill inte jag ta. Det får den personen ta om den vill det. Är det någon som känner att de försökte säga emot Elin och fick skit tillbaka? Ja, men jag gjorde det en gång, men det var bara när jag tyckte att hon sa någonting som var onödigt. Men då sa jag det direkt, liksom. Och hur to her face. Inte jättebra. Den rosceremonin som jag åkte ut så stod jag tror att det var att Anna stod fram och pratade med Simon. Och jag kommer ihåg att jag sa till Elin att gud, jag vill bara gå fram eller ropa eller heja på Anna. Fan, tycker hon är duktig, liksom, som vågar säga ifrån. Och då säger du till mig att nej, var tyst, bara stå still. Ja, just det. Och då kände jag, då sa jag emot, för då svarade jag med, vem är du att bestämma det? Och då fick jag inte en så fin blick, kanske. Nej, men det är ju inte så lätt att välja liksom, och en mötande känsla. För det är lite grann som att man blir, det är ett påhopp tillbaka när man blir åtsatt på det sättet. Mm. Men, alltså jag har sagt mitt liksom... Det är bra, men... Det är inte alltid lätt liksom, att bemöta en tillsägning på det sättet. Nej, det är klart. För man får ju samma sak tillbaka.